sista låten innan Jonas och Ellika spelar nere i kaféet. De tar över där. Sen kommer Tetra hit. Ja, nu gäller det att dansa mest. Dansa mest är det som gäller nu. Yeah.
Stefan Bergman, Per Svenner, Andreas Falk, Johan Olsson, Claes Nilsson, Marcus Ahlberg, Samba Zao, Marcus Svart, Sten Kjellman, Kalliman, Kalliman, Maestro, Kalliman, Kalliman.